första gången jag kommer in i den här konserten är i slutet av första akten. Där vi gör Draco and Marias duett från Final Fantasy. Och det blir extra allt i den duetten. Och sen i andra akten så kommer jag sjunga ett solo som heter Beyond Two Souls. Jodys theme. Fantastiskt stycke också. Oerhört stämningsfullt. Och sen kommer vi som sagt göra Skyrim igen. Denna gången som en duett. Och avsluta hela kalaset med det. I ett sånt här format där man har stående ovationer och tonåringar som gråter. Så är det oslagbart faktiskt.